kvar till start. Utifrån sexhansen, Hallback öppnar snabbt, här kommer även åtta Win Together, galopp för två Believe. Med som tredje ett Giant Laser. Men det är sexhansen, Hallback före ett Giant Laser, där som tredje åtta Win Together, fjärde sju Jesse, med där på innespår även nio Forsens Vilma. Ur svängen, sex Hansen Hallback. Diskvalificerad häst nummer två, Believe, Jonas Moberg. Diskvalificerad häst nummer två. 100 meter, kilometertiden 1.12. Där sex Hansen Hallback i ryggen, ett Giant Laser. Tredje pinnen, nio Forsens Vilma. Åtta Win Together, först i andra spår, har bjudit rygg till sju Jesse. Tredje ytter, tre Simbetricia. Fyra på innen, tio Kuling Futuren, tredje ytter för, fjärde ytter ska det vara för fyra Selma de Castella. Femte på innen, 12 Embrace My Dream. Alldeles strax upp till varvning med sex Hansen Hallback i ledningen, kilometertiden 1.15. Avslutar, det gör 11 Mustang Valley, 5 Solatin, vi är ute på slutrundan. Sex Hansen Hallback för i ryggen, varande ett Giant Laser. Invändigt som trean, i Forsens Vilma, åtta Win Together, sju Jesse. Där i andra spår, längre ner i andra även tre Simtricia, fyra Selma de Castella. Sex Hansen Hallback, ett Giant Laser, följer där bakom nio Forsens Vilma på innen. Åtta Win Together där i andra. Här kommer tre Simbetricia via tredje. Med ett halvvarv till mål. Vi är inne i svängen. Sex Hansen Hallback. Ett Giant Laser i andra. Tredje nio Forsens Vilma. De är här i utgången av svängen. Sex Hansen Hallback. Ett Giant Laser är i närkamp. Med en bit ner, nio Forsens Vilma, sex Hansen Hallback, ett Giant Laser försöker, sex Hansen Hallback, ett Giant Laser utvändigt, ett Giant Laser, månne med övertag, kort bit kvar där, ett Giant Laser.